det är jag, Shirley Clamp. Tiden har
Jag tycker att jag tar upp. Förlåt.
Ska bara veta vad jobbigt det här är. Det där är ett workout-pass. Jag tycker att jag tar upp Christian, och ni sjungit ordentligt för honom. Jag tycker att jag går på scen nu. Kom in, var inte rädda. Alla var allt här. Och några fler. Kom och sjung. Kan du komma? Ja, eller hur? Är någon som är bra att sjunga då? Ja! Ja! Ett, två, tre. Jag må han leva. Jag må han leva. Jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i hundrade. Ett fyrfaldigt leve, han lever i min... Hurra!